I en liten apa sitter i en träd och reser krokodil. Nej, ta mig. Nu kommer krokodil och slänger sig fram. Han, inga små apor, sitter i en träd. Reser krokodilen. Nej, ta mig. Nu kommer krokodil och slänger sig fram. Han. Det kollar de igen. Då måste man köra det i så det kommer ut igen. En på pappa. Det är klart. Få inte krokodil. Du kan leta. Det kommer på pappa det. Han. Inget mål. Det kommer en gång. Det är som byggde. Och så har den här. Så kommer det här igen. Han. Jag kan gå här igen. Hej igen.